Välkomna att vara med oss på Helgmålsbön inför den 21:a söndagen efter trefaldighet med temat samhällsansvar. Vi inleder med att sjunga psalmen 288. Krona eller klave, så brukar ju fotbollsmatcherna inleda när domaren singlar slant om vilket lag som ska få göra avsparken. Jesus tog också en peng till hjälp när han skulle svara på en klurig fråga som farisén hade ställt till honom. De hade räknat ut att de skulle riktigt sätta dit honom. Jesus singlade inte slant, men vi ska lyssna till vad han ville säga med den där pengen. Och det ska vi göra i den kommande söndagens evangelietext från Matteus evangeliets 22 kapitel. Fariserna gick bort och kom överens om att försöka få fast Jesus för något som han sa. De lät sina lärjungar och några av Herodes anhängare söka upp honom och säga: Mästare, vi vet att du är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Du faller inte undan för någon och ser inte till personen. Säg oss vad du anser, är det rätt eller inte att betala skatt till kejsaren? Jesus märkte deras onda avsikt och sa: Hycklare, varför vill ni sätta mig på prov? Visa mig ett mynt som man betalar skatt med. De räckte honom en denar och han frågade: Vems bild och namn är det här? Kejsaren, svarade de. Då sa han till dem: Ge då kejsaren det som tillhör kejsaren och Gud det som tillhör Gud. När de hörde detta blev de häpna och de lät honom vara och gick sin väg. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var det du, Kristus. Ge Gud det som tillhör Gud, sa Jesus. Ja, vad är det som tillhör Gud egentligen? Ja, det får man ju tänka på den där prästen som tog hand om kollekten och efter gudstjänsten och så kastade han den rätt upp i luften och så ropade han: Gud, tar du det som tillhör dig och så kan jag ta hand om resten. Ja, det låter ju som en rolig historia,
Eller, Gud behöver nog inte våra pengar. Han låter oss behålla dem. Ja, inte för att någon girig präst ska stoppa dem i sin egen ficka eller någon annan. Utan för att vi ska använda dem till tjänst för varandra. För att bygga ett gott samhälle, rent av en bättre värld. Och det vill den kommande söndagen sätta fokus på. Som kristna är vi kallade att tjäna och tillbe Gud. Men vår tro får ju inte stanna vid någon from söndagsreligiositet. Vi är också kallade att tjäna varandra i vår vardag. Att vara med och ta ansvar för vårt samhälle, för den här världen. Så vi behöver på något sätt ha en fot i himlen och en fot på jorden. Det får vi nog höra mer om på söndag. Och låt oss be. Gode Fader i himmelen, du har kallat mig till din medarbetare. Med mitt dagliga arbete ska jag gestalta min del av din stora värld. Tack för ditt förtroende. Tack för de talanger och möjligheter som du gett mig. Låt mig nu få tjäna dig varje dag med hängivet arbete. Med hjälpsamhet, förståelse och uppmuntran. Låt mig i den situation jag finns få vara någon till hjälp med gott humör, uppmärksam blick och förlösande ord. Så att missförstånd röjs ur vägen, misstron övervinns, samförståndet bevaras. Låt mig få lämna mitt bidrag till en bättre värld. Gör mitt liv till en lovsång som får sin fulländning i dig. Amen. Och vi ber, vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.